utnyttja. Nej, men säg bara vad som har hänt nu. Kommer du ihåg Linas gamla dockvagn som försvann förra året? Ja, när vi målade om garaget, ja. Vi hade ju ställt ut alla grejerna i trädgården. Och sen när det skulle in igen, då var den borta. Ja, det minns jag. Menar du att... Exakt. Där i Hedbergs källare stod den. Fullt synlig. Är det sant? Ja, de trodde de var smarta. Men de hade ju inte räknat med att jag skulle gå på visningen. Alltså, när du säger det nu så undrar jag om de inte är lite konstiga. Jo, för jag minns förra julen när jag träffade dem nere på ICA. Ja. Så sa jag ju hej och god jul. Och de sa bara hej. Ja, visst. De känner ju skuld. Vem vet vad mer de har stulit? Det stod en spade där till exempel. Ja, vem ser den? Okej, du får gå över till dem imorgon och så får du be om en förklaring. Nej, jag har en annan lösning. Ja, den vill jag gärna höra. Nej, jag tror att ju mindre du vet, älskling, ju bättre. Säg bara vad du tänker göra nu. Annars köper jag teaterbiljetter. Okej. Jag ställde upp källardörren. Så det är bara att gå tillbaka dit och hämta hem den. Nej, Gustav. Du är 56 år. Imorgon går du dit och ringer på och så talar du om precis vad du har sett. Och nu måste vi gå över till John och Lina för de väntar på oss. Kom. Ja, men vi säger ingenting till Lina om det här med dockvagnen. Hon blir bara upprörd. Asterix och vikingarna. Mycket intressant film. Många människor de hävdade ju att vikingarna inte fanns på romartiden. Men den där filmen, gumman, den bevisar faktiskt motsatsen. Kom nu. Kan du inte släcka snart? Men, vad är det med dig? Du är ju så otålig. Nej, jag vill tillbaka till drömmen jag hade igår natt. Jag drömde att jag ledde Tour de France och hade en korvring runt halsen. Någon gång borde du besöka en drömtidare, Gustav. Jag tror att det skulle vara väldigt intressant för oss alla. Alltså, drömmar ska man inte tyda. Då förlorar de sin magi. Du orkar inte, menar du? Nej, precis. Godnatt, släck nu. Har jag tur så är det bara nedförsbacke kvar. Hallå, Lena Svensson. Jaha? Jaha, nu förstår jag nog inte riktigt. Vadå är uppe i 2,1 miljon? Gustav Svensson, jag är ett ögonblick, han är här. Ja, Gustav Svensson. Okej, 2,1. Ja, men då höjer jag med 20. Ja, fint, hej. Säg inte att du är inne och bjuder på Hedbergs hus. Nej, men jag var ju tvungen att skriva upp mig på mäklarens intresselista. Så inte det verkar som jag bara var där för att snoka. Jo, men det förstår jag ju. Mm. Men för det behöver du väl inte gå in och bjuda på huset? Jo, men alltså, om jag skrivit upp mig så måste jag vara med och bjuda åtminstone en gång. Annars verkar du ju ännu mer misstänkt. Och dessutom är det lite spännande. Jo, men herregud, det är ju djupt omoraliskt. Jo, men ska någon annan stackare behöva betala ett överpris för att du är inne och bluffbjuder? Ja, det drabbar ingen fattig så dyrt som det här blir. Förstår du vad du gör? Jag gör hela grannskapet en tjänst. Om priset går upp lite extra så har jag bidragit till att förvandla det här området till Vivallas mest exklusiva. Okej, nu har du bjudit en gång så får du vara nog med det. Mm. God natt. God natt, god natt. Är du uppe? Ja, lite grann bara så. Var har du handen? En huva, hur så? Nej, du går inte och gör inbrott i Hedbergs hus och tar tillbaka dockvagnen. Du ringer på imorgon och frågar varför den står i deras källare. Och skulle det vara så svårt så får väl jag göra det då? Ja, nej, men det ska du inte behöva göra. Jag ringer på. Utan huva? Ja, självklart. Utan... Nu får du ursäkta mig för att nu måste jag sova. Jag ska med Greta till jobbet imorgon. Ja, visst. Ska inte du lägga dig? Ja, nej, jag känner mig inte trött. Jag tror jag går ner och läser lite. Läser? Ja, okej, steker. Vill du ha lite pytt?
Jaha, Greta, hur tyckte du det var att vara med mig på jobbet idag då? En sak var kul. Den där apparaten som tog sönder papper. Dokumentförstöraren. Synd bara att det var fel papper som förstördes. Jag har sagt till Rune att han måste skaffa sig nya glasögon. Vadå, händer det ofta? Ja, förra måndagen så malde han ju ner all inkommande post och Margaretas skarf. Titta vad jag kommer med. Nämen. Alltså, jag tror att dockvagnar, de är som hundar. De hittar alltid tillbaka hem. Vad sa de då? Erkände de? Ja, alltså jag var ju där inne på. Ganska många gånger faktiskt. Jag har nästan lite ont i tummen här. Men ingen öppnade. Och då började jag tänka att här står Linas vagn alldeles ensam, inspärrad i en fuktig källare. Nej, Gustav. Ja, och så märkte jag att källardörren stod öppen. Ja, hur märkte du det? Nej, jag kände lite grann på den. Och så tänkte jag att den här måste jag ju låsa. Så att ingen gör inbrott, menar jag. Och då märkte jag att då stod Linas vagn här och då tänkte jag att den här måste jag ju flytta på. Så att, och då tog jag tag i den och så tog jag hem den, för den är ju ändå vår. Va? Tänk vad glad Lina ska bli. Var det verkligen exakt? Ja, men exakt och exakt, herregud. Tror du att Björn Borg kom ihåg exakt slutbollarna mot Connors? Alltså man är inne i någonting och så händer det bara. Huvudsaken är att vagnen är tillbaka. Ja, och de lär ju inte anmäla den som stulen nu. Nej. Hej Lina, välkommen. Okej mamma, hur har du och Greta haft idag? Jo, jag tycker vi har haft det trevligt. Vi träffade Andreas Bergelin på Vägverket. Mm-hmm, var det kul? Ja, vad tyckte du om Andreas, Greta? Jag tyckte att han såg ut som en grävling. Ja, då kommer du ha jättekul med mig på veterinärmottagningen imorgon. Då får du träffa riktiga djur. Ja, nog om det, nog om det. Nu vet jag en gammal vän som nog vill träffa sin rättmätige ägare igen. Titta, vad fin. Ja, visst är den? Ja, det är nästan exakt en sån som jag har. Hade, menar du? Nej, har. Den står nere i min och Jans källare. Jag tog ju tillbaka den. Du vet, den stod ju bara här ute i trädgården och blev möglig. Ja, men så kan du ju inte göra. Vadå, var kommer den här ifrån då? Ja, din pappa har stulit den från Hedbergs. Ja, men du trodde ju också att det var Linas vagn. Ja, för att du sa det, ja. Ja, men herregud, är det bara jag som ska ta ansvar för mina handlingar här? Vi är faktiskt två i den här familjen. Kom Greta, jag tror vi ska lämna tjuvarna i fred. Hej då med er. Lycka till med nästa stöt. Ja du Gustav, lös det här nu. Hur du löser det skiter jag i. Men lös det. Märker du vilken hårdkokt stil vi kör med? Tufft, lite som Bonnie och Clyde. Ja, eller Åsa, Nisse och Klabbarpa. Ja. Hej. Hej. Okej, Greta. Hur var det där då? Tänker du bli veterinär när du blir stor nu? Nej, det var tråkigt. Djuren sov bara. Det var mest operationer idag. Då ville inte jag att Greta skulle vara med annat än under narkotika.